Välkomna till Ackermans magasin. Idag ska vi berätta lite om NUAB:s stipendier till er som har idéer och projekt på gång och vill förbättra för näringslivet. Så välkommen NUAB. Tillsammans skapar vi bättre tillväxt. Och NUAB är ju en av många mötesplatser för diskussioner om utvecklingen av vår kommun. En mångfald av mötesplatser ger ju alla goda krafter möjlighet att vara med och påverka. Ju fler mötesplatser, ju bättre. NUABs syfte är att sammanföra kommun och näringslivet och diskutera förutsättningar och utveckling av företagsklimatet och skapa ett bra samarbete mellan kommun och näringslivet. Samhällsfrågor, infrastruktur och förutsättningarna för näringslivet är ju grundläggande frågor i våra möten. Vi stöttar också lokala engagemang och initiativ för att stärka näringslivet och förutsättningarna. Och som exempel kan vi nämna Ung Företagsamhet, Nyföretagarcentrum, Roslagens Företagsskala, Expo Roslagen, Bo i Norrtälje och andra mötesplatser och event. Hallå, hej! Har du någon bra idé eller projekt på gång och behöver den här knuffen för att sätta igång det hela? Någonting som är bra för ditt företag? Eller någonting som är bra för företagandet och näringslivet i ditt område? Eller för hela kommunen kanske? NUAB har beslutat att dela ut ett stipendium till varje område i kommunen. Detta med anledning av kommunsammanslagningen för 50 år sedan. Alltså varje område, Norrtälje, Rimbo, Hallstavik och Väddö. NUAB arbetar ju för att få till ett bra företagsklimat och för att få till en bra utveckling för näringslivet i Norrtälje kommun. Vi stöttar ju lokala initiativ och engagemang för att stärka näringslivet och förutsättningarna för ett bra företagsklimat. Du kan söka ett belopp på upp till 25 000 kronor. Och vi vill ha din ansökan senast den 10 juli på e-post ackerman.thomas@telia.com. Och juryn som ska utse de här stipendiaterna består av, förutom mig själv, Thomas Ackerman då, utav Tommy Corlin och Lena Norman från NUAB, kommunstyrelsens ordförande Bino Drammond, chefredaktören på Norrtälje Tidning Carl Djurborg. Och vi vill gärna dela ut stipendierna senast under september månad. Ni kan läsa mera på nuab.org. Vi kommer också att annonsera i Norrtälje Tidning och gå ut via Facebook och andra digitala medier. Du är alltså välkommen med din ansökan senast 10 juli, ackerman.thomas@telia.com. Välkommen! Ja, tack för att du har tittat. Ackermans magasin återkommer vid senare tillfälle. Hej då!